Då så tror jag att vi kan gå över till Jonas Nordin från Historiska museet. Och Jonas arbetar med ett stort projekt som heter Att samla Sápmi, som handlar väldigt mycket om frågor kring samlingar och samlande, måste man ju säga. Eller hur, Jonas? Jajamän. Akronymen är inte så lyckad på engelska, har jag noterat. Nu är det på svenska. Ja, jag ska prata om det här, lite kort om det här forskningsprojektet som vi ganska nyligen har inlett. 2014-2018, så det blir lite preliminära resultat, det blir en introduktion. Men förhoppningsvis inte för ytligt för den skull. Jag ska inleda med två, alltså det som liksom är kärnan i det här forskningsprojektet, det är en ambivalens som vi har, tycker jag, noterat i forskningsprojektet där vi tittat på det tidigare moderna samhället. Det är de två orden som jag inte borde ha strukit under. Förstörelse och samlande, att det går hand i hand när det gäller det samiska kulturarvet under tidigare på den här tiden. Samtidigt som man inom majoritetssamhället, om man ska kalla det för det, i central i Sverige, Norge, Danmark, kontinenten, samlar, intresserar sig för, beskriver samer, samlar in samiska föremål, så är man också aktiv att förstöra samma kulturarv. Och den där paradoxen, den kan ju på ett bra låta sig förklaras i och med en framväxten av en kolonial världsbild och så. Men mer i detalj, varför, på vilket sätt är vi intresserade av i det här projektet. Och man måste se det som en ingång, som en förförståelse som vi har. Det är att se kategoriserandet av samer under tiden modern tid och insamlandet av samiska föremål i en kolonial samtid med den expansiva koloniala politik som flera europeiska stater bedriver tvärs över Atlanten. Det är framförallt Nord- och Sydamerika som utsätts för Spaniens, Frankrikes, Englands, Nederländernas, Portugals väldigt aggressiva koloniala maktövertagande. Och i det så samlar man också föremål. Man beskriver de urfolk som man träffar på, allt från 1492 och framledes. Och ting är i skapandet av den här nya koloniala världsordningen väsentligt för europeernas förståelse av amerikanerna. Men för europeernas förståelse av sig själva, när man tar hem de här tingen till Europa, det skapar ju en förståelsegrund för europeerna. Vad är det att vara europé? Och i det här sammanhanget är ju Sverige inte heller oaktivt. Sverige har ju också koloniala projekt under 1600-talet. Sverige samlar också föremål via sina kolonier som Nya Sverige-kolonin i Amerika. Den här tomahawken här kommer från Nya Sverige. Eller för detta Nya Sverige-kolonin finns etnografiska projekt. Poatan-manteln i Tidsam Collection i England är ett emblematiskt viktigt föremål i engelsmännens försök att förstå under den första koloniala fasen i Virginia. Vad är Poatan? Vilka är de? Vad säger de om oss? Vad är det att vara europé? Att ta med sig, att kidnappa representanter för Nordamerikas urfolk från nuvarande Virginia, ta dem till England, ta deras föremål och föra in dem i de tidiga samlingarna, är något som engelsmän och även nederländare är väldigt, jag kan inte säga besatta av, men det är något man ägnar sig åt. Och tittar man på de tidigaste samlingarna i Europa så hittar vi de här utomeuropeiska föremålen. Det här är ju inget nytt, det här känner vi kanske av till. Men man hittar också det samiska i de här sammanhangen. Till exempel den här mannekängen här, som jag ringat in här, som sannolikt är en docka, en gestalt som ska föreställa en människa iklädd samisk dräkt i ett sammanhang av att samla världen på ett ställe. Här är det artificialier, det är naturalier från snart sagt hela den kända världen under Olivarns tid på 1640-talet. Inuitkajaker, stenyxor, bronsföremål. Ja, vi är ju alla i ABM-sektorn här, så vi vet ju mycket vad som fanns i det här. Och för att, så att säga, repetera frågan igen, jaha, men varför är det samiska en kanske inte stor, men förefaller då självklart del i det här tidiga samlandet?
Vi hittade den amerikanska bältdjuret, man hittade de här tomahawkerna, man hittade textilier från Batan, man hittade också de samiska. Det är akjan, det är skidorna, det är skorna, det är mössan. Och det funderingar kring det där ledde fram till att jag och mina kollegor gjorde en ansökan till Vetenskapsrådet, fick det beviljat och vi inledde forskningsprojektet att samla Sápmi. Och våra forskningsfrågeställningar som jag redan har berört är som följer. Alltså, varför samlar man in samiska föremål till museer i Sverige och Europa? Som jag sa tidigare, frågan på ett sätt trivial, men den är faktiskt inte riktigt besvarad i relation till föremålen. Titta på enskilda föremål, göra kvalitativa studier. Vad är det för vägar som de här föremålen har rört sig genom de stora samlingarna ute i Europa? Och då menar jag även i Sverige, Danmark och ute på kontinenten. Vilken roll har den samiska materiella kulturen? Och vi betonar ju, det är ett arkeologiskt kulturhistoriskt projekt, eller flera av oss är arkeologer, så vi, och det är ju inte bara arkeologer förunnat, men i det här sammanhanget av materiella kulturstudier betonar ju föremålens agens, alltså deras betydelse att skapa historisk förändring i en dialog med människor. Det är ju inte bara människor som skapar förändring, utan också det som människor skapar. Och det där är ju en ständigt pågående process. Vi vill också studera det tidmoderna samhällets betydelse för samisk självbestämmande idag. Projektgruppen, så här tråkiga saker, men ändå, eftersom vi är ganska tidigt i fasen så är det viktigt att berätta. Det är alltså inte bara jag naturligtvis. Jag driver det här i väldigt stor utsträckning tillsammans med min kollega och vän Karl-Gösta Ojala i Uppsala universitet. Vi har också med oss i projektgruppen Linda Andersson Burnett, Birgitta Fossum, Reza-Pekka Herrem och Eva-Kristina Hallin. Och det som ni ser har en slags tydlig samnordisk ingång. Och det är ju viktigt i det här sammanhanget att inte fastna i den metodologiska nationalismen. Jag märker att jag återkommande gör det. Alltså, jag pratar här och kommer jag ju beröra källmaterial som är särskilt relevant för tidmoderna Sverige. Men det blir ganska bisarrt att göra det egentligen. Därför att vi pratar om människor som inte har varit så berörda av nationsgränserna. Mellan Norge, de moderna nationsgränserna, Finland, Norge, Sverige, Ryssland. Utan att tvingas in i dem. Vi måste komma ihåg att Sverige och Finland var ju ett land. Danmark och Norge i unionen under tiden här tid. En utgångspunkt är ju betydelsen av Johannes Schefferus, en lärdomsgigant. Han är en författare av bestsellers. Han skriver författarboken Laponia, alltså Lappland, som är den första etnografin. Han är alltså den första arkeologen, eller en av de första arkeologerna i Sverige, ska jag säga. Den första etnografin som presenterar samer för en modern läsekrets. Det här blir en veritabel bestseller. Den säljs ut i världen. Den översätts till många språk, från latin till nederländska, tyska, etc. Och den påträffas på i snart sagt alla lärda bibliotek ute i Europa. Säkert något som Emma har träffat på i sina undersökningar. Man kan följa den här bokens rörelse ut, läsekretsen, hur den vidgas, hur snabbt det går. Om man har ett sånt lärdomsperspektiv som vi delvis har i projektet. Den nederländska upplagan är till exempel inte lik den, eller den är lik den svenska, men den har ett helt annat illustrationsmaterial. Där kan man se att nya bilder av samer som har plockats upp ur ett kontinentalt sammanhang läggs till Schefferus originalverk. Man kan egentligen ifrågasätta om det finns ett originalverk, därför att det här skapas många olika Laponia under väldigt kort tid och sprids. Och får en väldigt, som jag sa, viktig betydelse. Det får också materiella avtryck och det är då arkeologerna i projektet går igång. Vi ser att det här inte bara boken i sig är materialitet naturligtvis. Men planschverken, hur de trycks, hur de målas av, hur de sprids, blir delar möblemang. Det här ebenholtsskåpet från Nordtyskland med intarsia i elfenben från Västafrika. Som avbildar Johannes Schefferus teckningar som i sin tur hamnar hos Bröderna Moma Renstierna i Kängens bruk, världens nordligaste järnbruk och kopparbruk. Som i sin tur tillverkar kopparkärl för försäljning till Karibiens plantager för att tillfredsställa den europeiska marknaden för socker.
Det är bara en av många snebygrafiska trådar som vi följer i det här projektet. Det finns en parallell på Skoklosters slott för er som kommer från NSH, ett liknande NSH. Cheferus samlar, han beskriver det samlandet, det finns väl dokumenterat i hans verk. Han lägger fram 27 stycken avhandlingar, 27 stycken dissertationer, bland annat som behandlar kolonialismens antika och antika grund, men också samtidsrelevans under 1660-talet. Han samlar mineraler, han samlar i huvudsak från Sappi, han samlar brakteater, han samlar antika eller förhistoriska mynt och annat i sitt museum som är ett av världens äldsta museer, finns bevarat i Uppsala, dock inte samlingarna. Biblioteket är fortfarande väl sammanhållet, det finns på Karolina. En hel del av samlingarna, ett specimen av samlingarna finns kvar i museet, och det är den här sejten, en av hans sejtar som avbildar i hans bok. Resten finns spritt i det naturhistoriska, finns mineralerna. En hel del av hans samiska föremål finns här och på Nordiska museet. Bland annat trummorna, detta väldigt centrala och viktiga och heliga föremålsmaterial, ska inte säga fyndmaterial. Som vi kommer att jobba med. Där har jag ingenting att berätta just nu. Det är det man vill prata om, det är spännande. Här kommer vi, vilar vi ju starkt, eller fullkomligt nödvändigt på de axlar som Ernst Mancker har försett oss med. Följa trummornas rörelser ut i världen och sen förhoppningsvis i bästa fall tillbaka igen när de har repatrierats till Sápmi. Och avslutningsvis ska jag säga att samlat av föremål betyder ju samlat av människor. Det går inte att skilja åt. Man samlar ju också på människor. Man samlar föreställningar om hjälp av människor. Men under den här tiden så kommer det också, som jag visade med bilden från Olle Worms museum, det är också samlat av människor som sådana. Och vi vet från samtida källor att samtida med Cheferus att man samlar in levande människor. Man kidnappar barn i Virginia som jag berättade om. Men man kidnappar också eller mer eller mindre tvångs på annat sätt. Får barn, framförallt med den vuxna, från samer och tvingar dem ut på kontinenten att uppträda, att vara en del av ett hovliv. Och det finns också en mellanting mellan detta tragiska tvångsmigration och det är ett skapande av en slags semi-artificiella människor, som i det här fallet med den här körsvännen, det är faktiskt en ordinarie man, kan man se på den skäggstubb som är bevarad på den här körsvännen som finns i från 1690-talet i Livius Kramens samlingar. Och det finns ingen rak linje, men det finns rötter på något sätt, tror jag vill säga ändå, mellan det här tidmoderna kategoriserandet att skapa den andra på olika fysiska sätt genom att samla in föremål, men också skapa bilder av föreställningen av den andra, och också det som sen kommer när man börjar skallmäta, gravplundra. Och som är särskilt drabbar just samer och det samiska kulturarvet. Och det kanske tredje kommer komma in på. Tack för mig. Tack så mycket, Jonas. Det här är ett jättespännande projekt som säkert väcker många frågor. Är det någon som har någon snabb fråga till Jonas? Medan Elisabeth kommer fram och gör sig klar att presentera. Ja. Om du pratar högt så Jag tänkte lite grann på skillnader och likheter med 1800-talets samlingar av Sápmi. Hazelius till exempel, Skansen då, där man har levande människor som ska iscensätta någon typ av samisk kultur då. Egentligen är ganska såklart problematiskt syfte, men det finns också någon typ av, som man ser, ser som en välgärning, liksom, att man kommer för att bevara den här kulturen som är på utdöende med turismens framfart och det där. Är det någonting ni tar upp i projektet eller stannar ni vid det här tidigmoderna? Vi av, ska säga, möjlighetsskäl så har vi syftet är ju att titta på det tidigmoderna och i den här bemärkelsen det linjanska samlandet bara för att det har varit möjligt överhuvudtaget. Sen kommer man inte ifrån den här typen av frågeställningar och de är ju, eftersom vi också är intresserade av, det handlar ju, vi kretsar mycket i återförande frågor i bemärkelsen, har du fått ditt materiella kulturarv stulet
hur ska de kunskaperna kring det återföras? Och då tar man ju på något sätt ändå vägen via det serianska sambandet. Mm. Jag kan inte svara mer konkret än så. Dessutom vet jag att Eva Sundén sitter ju här, så jag kan svara på det väldigt konkret. Jag är inte i vårt projekt, men hur forskningsläget kring just de processerna. Ja, vi får, nu måste vi gå vidare i programmet, tror jag. Så Eva Sylvén eller Anna får svara på det senare.